Facebookfrågan med Konstantin Komarek, Christian Wikström Sakari och alla andra undrar vad Tory Bank har för flex på klubban. 82 flex på klubban. I bank vet jag inte, det är jättelänge sedan, men jag hoppas att jag tar 100 i alla fall. Alexander Ivanovski undrar hur känns det att komma hem till Luleå igen? Jättebra. Det var väldigt nervöst i början för att på något sätt har man velat komma tillbaka ändå en tid nu, så det var jättekul, eller är jättekul. Cassandra Källström säger, erkänn att du har saknat snön. Faktiskt, det var kul att det kom så mycket snö också, sen jag kom hit så har det kommit en jäkla massa, så det är roligt. Liam 10 år undrar, kör du någon skoter och i så fall vilket märke? Nej, jag har kört skoter en gång i mitt liv och det är nog 12 år sedan, så det måste jag börja göra. Julia Ylitalo säger, hur kändes det när du satte första målet sedan återkomsten? Väldigt, väldigt skönt. Som ett stort last som bara... Så det var jätteskönt att kunna göra det mot den sidan också, mot klacken. Jens Renberg undrar, varför nummer 67? Jag vet inte, jag tyckte det var snyggt när jag såg det på några spelare, så då tog jag över det. Några speciella spelare? När jag valde det så var väl typ 17 och då hade jag omärkt det någonstans. Så, och sen har jag bara behållit det. Sara Källefjord Engman undrar, hur talar man ditt efternamn rätt? Komarek. Andreas Gustafsson undrar, vad gör Luleå Hockey till Sveriges bästa lag? Att man gör samma sak varje byte, varje period, varje match. Det är svårt att liksom spela mot när man vet att det bara kommer och kommer som en maskin. Jo Rovik undrar, vem är din favorit i Luleå Hockey? Oj, jag var här så kort tid, men jag tycker att David Raut är en väldigt rolig och härlig person. Jan Magnus Lindgren undrar, vilken spelare i laget skulle du ta med till en öde ö och varför? Nu känner jag inte alla så jättebra än, men jag vet inte varför, men jag för mig att Joel Lassinantti känns som att han kan det mesta. Linda Gaufin undrar, om du får välja helt själv, vilka två skulle du bilda en kedja med i laget? De som jag spelar med nu, Olle och Berglund. Tia Storälv undrar, vem i laget var tuffast att möta när du spelade mot Luleå Hockey? Får man säga Erik, för att han är väldigt alltid på rätt sida och snabb på grillen, så det är väldigt svårt att ta sig förbi Erik. Johan Palmqvist undrar, hur skönt var det att vinna vid gamlaget? Ja, riktigt, riktigt, riktigt skönt. Det satt väldigt skönt, även att det var på bortaplan då, i Malmö, så fullsatt också, så det var många, många rätter. Daniel Henriksson undrar, palt eller spettekaka? Palt. Kenny Lindfors undrar, vad har du helst på mackan? Jättetråkigt, skinka och ost. Love Johansson, vad är bästa maten att äta inför match? De säger väl kyckling och ris, så jag får säga det. Vad äter du helst? Pasta. Någon god pastarätt. William Wiberg undrar, bästa restaurangen i Luleå? Jag älskar pizzan på Taverna Gusto, så jag får säga det. Daniel Eriksson undrar, orientdressing eller vitlökssås till kebaben? Helst inga av båda. Kebabsås. Men då får jag säga orientdressing här uppe. Timo Eriksson undrar, vad gillar du mest med Luleå som stad? Svårt. Jag tycker att en bra storlek, väldigt fina, liksom härliga människor som har tagit hand om mig jättebra när jag var lite yngre. Fin stad. Har allt man behöver. Jens Lindmark undrar, Rammstein eller DJ Ötzi? DJ Ötzi. Alexander Rönnlund undrar, kollar du på annan sport och vilket lag supportar du i så fall? Jag kollar väl lite på fotboll och lite på tennis och golf och sådär, men jag är inte... Ingen fotbollsnörd eller så, eller har något lag jag verkligen hejar på så. Men om jag måste säga ett lag, fotbollslag, så säger Liverpool, och en tennisspelare, så Dominic Thiem. Fredrik Wallin undrar, om du inte hade börjat spela hockey, vad hade du jobbat med då? Jättebra fråga, jag vet inte. Jag hade väl pluggat ekonomi, tror jag, och jobbat någonstans som revisor eller någonting. Roger Carlén undrar, siktar du på ett längre kontrakt med Luleå? Ja, det får vi se. Vi tar det den här säsongen, men jag trivs jättebra här, så absolut.
Valle Sundström undrar favoritramsa som Luleåfans kör. Jag får säga den när de sjunger om Einar. Jag tycker den låter skitbra. Hur går den då? Jag vet inte, men jag tyckte att det lät coolt. Vet du hur den funkar? Hur den går? Hur går den? Einar, Einar, Einar. Jag vet inte.